Susanne Leijnfeldt, drabbad av livsfarlig sjukdom, berättar om sin kamp. Hon och livskamraten Claes har hållit ihop sedan tonåren. Susanne Leijnfeldt har besegrat cancern och håller igång så fort hon får en ledig stund. Det är härligt att bli äldre, säger hon. Hur står det till Susanne Leijnfeldt? Tackar som frågar, jag mår väldigt bra. Jag har just tagit en promenad och kört ett gympapass. Om någon timme ska jag ta nästa promenad, med vovven. 40 år har gått sedan du blev Sveriges svar på Jane Fonda, med tv-programmet Gymping. Hur började allt? Jag hade gympapass i mitt föräldrahem. Pappa hade gjort det i ordning undervåningen. Åren gick och verksamheten växte. Ann-Kristin Gers, tv-producenten, gick på mina pass och såg storheten i mitt sätt att leda grupper, med show och gym och med Jane Fondas övningar. Det här är något nytt, det här ska vi köra på tv, sa Ann-Kristin. Just då fanns det en lucka på TV2 Nöje, 7:30. Bästa sändningstiden. Tidningarna skrev om mig varenda vecka. Det blev en hel marknad av detta. Det gjordes videor, studsmattor och kläder. Telefonen ringde oavbrutet. Jag var 37 år och fick massor av erbjudanden. Resultatet blev att mina rosa benvärmare idag hänger på Riksidrottsmuseet i Stockholm. Vilka kändisar kom du i kontakt med under tv-eran? Jag skulle kunna rabbla upp hur många som helst. Magnus Härenstam och Lasse Berghagen, Birgitta Andersson och Lasse Flinkman. Det var hela tiden nya människor och möten. Trivdes du i hetluften? Ja, det gjorde jag. Du är fortfarande en arbetsmyra av och rang, som instruktör för träningsgrupper på Sturebadet och Lidingögymmet Miramadi. Vad har du att säga till den som vill komma i form? Kroppen är till för att den ska få röra på sig. På med skorna, ut och promenera. Den bästa motionen är den som blir av. Kost och själ hör ihop. Det är ditt val och din möjlighet. Du måste fatta beslutet själv, ingen annan kan göra det åt dig. Kärleken till maken Claes, det föll Susanne för. Är din bättre hälft Claes också en hörtbulle? Jag vet inte om jag skulle kalla honom för hörtbulle. Däremot är han en otroligt klok man. Han aktiverar sig i princip varenda dag. Inte med gymping, men han spelar golf och tennis, och så åker han skidor. Han aktiverar sig, det är det som räknas. Hur gick det till när Claes och du träffades? Det är långt tillbaka. Han gick en skolklass över mig på Lidingö allmänna läroverk. Jag var 16, han var 17. Var Claes en riktig snygging? Absolut. Han var väldigt snygg. Jag föll för de blonda lockarna. Vad gör Claes älskvärd? Claes är en mycket klok och fin person på absolut alla sätt. Han är omhändertagande, han är generös. Han är en väldigt fin man, pappa och kvalitetsperson. Vilken känd person brukar du heja på i närområdet? Ulf Brunnberg. Honom träffar jag framförallt i Lidingö centrum. Ulf är supertrevlig. Han blir glad när han träffar mig. Det är svårt att vara sur när man har kul. Skratt. Susanne Leijnfeldt drabbades av cancer. Vilka svårigheter har du gått igenom? Precis som så många andra har jag råkat ut för cancer. Detta drabbade mig 2015.
Jag blev trött av strålningen, men gympan och musiken hjälpte till att öka flöde och glädje. Ju bättre form man är i, desto större är möjligheten att man klarar av det man råkar ut för. Det är därför det är så viktigt att ta hand om den kropp man har. Är du fortfarande orolig för cancern? Nej, allt har gått bra, allt är klart. Allt är väl. Hur gammal känner du dig? Jag har inte funderat så mycket på det, men jag känner mig absolut inte som någon som är på väg att bli 80. Jag kör på och jag känner mig pigg, frisk och glad. Jag tycker faktiskt att det är rätt härligt att bli fler år. Ingenting känns längre speciellt märkvärdigt. Numera har jag på mig det som jag känner att jag trivs i. Jag gör det som jag känner passar för mig. Slutligen Susanne, vilken är den bästa stunden på din dag? Varje sekund har sin tjusning. Jag är väldigt mycket för rutiner, jag älskar rutiner. Jag går upp på morgonen, jag gosar med vovven. Rocco hoppar alltid upp i vår säng, fast han är stor. Så börjar morgonen. Sedan går jag upp, äter frukost, ser på TV. Jag går ut och tar en härlig promenad. Och så badar jag. Det gör jag varje morgon. Jag smörjer in kroppen, åker in till Stureplan och leder träningsgrupper. När jag kommer hem äter jag lite yoghurt och kvarg. Sedan hämtar jag barnbarn och lagar middag. Jag spelar piano, golf, tennis och bridge. Lugnet infinner sig vid 18-tiden. Då är det härligt att ta ett glas rödvin. Vinet dricker jag med gott samvete. Jag tackar varje dag för det jag har och det jag får.